Jaha, klockan är slagen och hjärtligt välkomna, hörs det ordentligt? Ja, annars får ni hojta. Jag har en liten fusklapp här så jag inte glömmer något, för det vore ju tråkigt. Mitt namn är Göran Berzelius och jag är ordförande i KSAKDM. Och som sagt, vi hälsar er varmt välkomna, men vi kanske ändrar till hjärtligt välkomna idag. Och i det här knepiga vädret. Vi kommer ju då att få se ett väldigt spännande föredrag kring kustbevakningen och flygkustbevakningen. Och jag vågar nästan slå vad om att vi inte vet så mycket här omkring utom ett fåtal. Så vi får väl se. Och först några ord om DM. KSAKDM, det är ju direkt anslutna, direkt medlemmar. Och det är ju en del av KSAK som är en stor klubb för alla
flygklubbar, eller en paraplyorganisation som ni vet, för det är 120 klubbar. Men DM, KSAK och DM är en klubb i klubben och separat från de övriga. Och dess huvudsyfte är att ha föredrag och sprida kunskap om och intresse om flyg i Sverige. Militärt, civilt, kustbevakning, whatever. Och har en egen styrelse för detta, så den är alltså ett eget liv i det hela. Man kan bli medlem i KSAK och DM, och det är bara att gå in på hemsidan och se. Men vi har också de här föredragen, och det ingår i policyn att de är för gäster, medlemmar, och även går ut på nätet och går att se inspelade också på KSAKs hemsida och YouTube för de som är intresserade efteråt också. Och som sagt, väldigt välkomna. Det är medlemmar, det är gäster, det är organisationer, det är myndigheter och alla. Så att vi har ingen, så att säga, som är glömd av dem. Även myndigheter är här också ändå då. Vi hälsar då, går vi in på huvudsaken här, och vi hälsar då Emily, kapten, välkommen, och berätta om kustbevakningen och dess, du berättar väl allt om kustbevakningen, flyg då förstås. Allt jag vet i alla fall. Och som ni vet så har de väldigt avancerade flygplan, så du kommer att berätta om. Men när Emil och jag pratade, så pratade vi lite grann om utbildning också. Mm. Och många här är ju civil eller militär eller vad det är för någonting, flygande. Och vi kom ju, eller jag upptäckte rätt snabbt, att det var något annat att gå in i kustbevakningens flyg med utbildning. Så jag bad Emily prata om det också, och det kommer du att göra. Det kommer jag. Så hjärtligt välkommen. Tack, the snälla. Floor, the runway is yours. Superglad att ni är här, och även ni som lyssnar via webben, självklart. Jag blev tillfrågad i höstas och håller det här föredraget, och vi hade ett ganska långt samtal då på telefon, och jag tänkte börja med att säga att vi kommer köra alla frågor på slutet. Jag drar igenom mitt föredrag och sen så blir det frågestund, och sen så kör vi så länge som vi orkar, helt enkelt. Jag ursäkta, får jag bara göra ett inpass för våra kära vänner på nätet, som naturligtvis är väldigt välkomna, självklart. Förlåt. Och där kan man efter föredraget messa sina frågor också till ett visst nummer som vår alltid allå och klippa här han har hand om. Yes. Varsågod. Yes, då kör vi igång. Jag heter Emily Lund, och jag har ganska nyligen blivit flygkapten i kustbevakningsflyget. Jag blev det i september förra året, och har dessförinnan då jobbat som styrman. Jag har varit pilot sedan 2007, blev jag klar med min utbildning. Och jag började min uniformsbana, kan man säga, genom att bli yrkesofficer. Och det läste jag till på Karlberg mellan 2002 och 2004. Därefter jobbade jag som yrkesofficer i ett par år i marinen. Och jag hade hela tiden den här drömmen om att jag ville bli pilot. Så kunde inte riktigt släppa det. Så 2006 så hade jag turen att bli antagen till TFHS. Så gick jag på TFHS, Trafikflygarskolan, 2006 till 2007. Och då var det ju väldigt superintensiva studier där. Och då blir man ju trafikflygare när man är klar. Och på den tiden så fick man en CPL, alltså Commercial Pilot License, med IR-behörighet. Och vi läste in all ATPL-teori för att sen vara redo att bli kapten när det väl var dags. Och när jag gick på trafikflygarskolan så hade jag i bakhuvudet att jag hemskt gärna ville jobba i kustbevakningen, för jag hade ju min den här bakgrunden i flottan sedan tidigare. Och vips så dök det upp en annons på Arbetsförmedlingen, och då sökte jag till kustbevakningen, och jag och en till från min klass blev antagna. Så jag gick hela sommaren, sista perioden när alla andra sökte jätteintensivt jobb, så visste jag att jag hade mitt säkrat, och det kändes väldigt, väldigt skönt.
Så efter examen så började jag direkt på kustbevakningsflyget. Och i samband med det så fick vi våra då nya flygplan. Och jag kommer berätta jättemycket om dem snart. Jag som person, jag lever ett varannan veckas liv med mina två barn. Varav en sitter här i publiken idag. Och har väldigt nära relation med mina föräldrar som också är här. Vi lägger väldigt mycket tid på träning, jag och mina barn. Och det gör vi även på jobbet. Många av oss tränar väldigt mycket för att hålla oss i trim. Och både fysiskt och psykiskt. Så här ser de ut då. Våra dashar. Det är Dash 8 Q300 modellen. Men de är då självklart specialutrustade för våran verksamhet. Vi valde de här flygplanen som då levererades 2008 till oss. På grund av att storleken är för att vi skulle få plats med alla antenner och sånt, alla sensorer som vi behöver för att kunna utföra kustbevakningsjobbet. Och det är bra med, det är, som ni ser, turboprop. Det innebär att det är en jetmotor men med propeller. Och det funkar ju bra för oss eftersom vi i vissa fall vid våra uppdrag måste jobba långsamt och flyga långsamt för att hinna se på ytan. Det har aldrig funkat för oss att flyga med jet, för det hade gått alldeles för snabbt. Då hinner inte ögonen med när man ska söka efter till exempel människor som har fallit över bord eller sådär. Jag tänkte faktiskt börja med en liten film som jag hittade på Kustbevakningens hemsida idag. Det är en minut och där ser man lite bredare av vad Kustbevakningen gör. Och även vi på flyget fick faktiskt några sekunder där med. Så vi kan se så att det funkar här. Jag blir nästan lite känslosam när jag ser den här filmen, för att jag blir väldigt stolt över vår verksamhet och framförallt mina kollegor som är till sjöss också, som gör ett superduper jobb. Och det är hela tiden en samverkan oss emellan. Men där fick ni i alla fall se lite varierat vad det kan handla om, vårt jobb. Och det var ganska många filmsnuttar där som faktiskt var filmade från oss på flyget. Organisationen i kustbevakningen ska jag inte gå in så jättedjupt på, men ni ser att vi har en flygkuststation och syns knappt på bilden där. Den ligger på Skavsta i alla fall, i Nyköping. Och där är vi placerade med våra tre stycken dasher som vi har. Och där har vi även vårt underhåll. Så vi utgår alltid vid patrullstart, så startar vi på Skavsta och sen så jobbar vi x antal dagar och sen så avslutar vi alltid på Skavsta. Den här bilden är ju medvetet lite rörig och det är för att det här är ju en arbetsdag för oss. För det första så när vi kommer till jobbet på morgonen så vet man ju aldrig egentligen vad man ska göra för någonting förrän man har pratat med vakthavande befäl, och vi har ju väldigt väldigt brett arbetsområde. Men vårt huvuduppdrag är just miljöövervakning, och det är den enda myndigheten som har i just statligt vatten, inte kommunalt, utan det är hela Sveriges kust och Vänern och Vättern och Mälaren. Sen så självklart också, det är inte bara miljöövervakning utan miljöräddning och räddningstjänst i allmänhet.
Vi utför även fiskeriövervakning. Vi kollar vattenverken, att de är rena från, alltså att det inte är några föroreningar som går in i till exempel i Mälaren och i Vänern. Vi åker på utlandsuppdrag. Det kan vara att vi gör ett Frontex-uppdrag för EU till exempel, bevakar EUs yttre gräns. Det kan också vara att vi åker och kollar på oljeriggar ute i Nordhavet. Så det är flertalet olika utlandsuppdrag. Kolla även fisk upp i Nordatlanten. Sen är det sjötrafikövervakning och det blir per automatik när vi gör vårt jobb så hinner vi titta på det också. Det är egentligen ingen specifik uppgift vi får utan den har vi hela tiden. Vi biträder även andra myndigheter och det gör vi också dagligen. Polisen, tullen, försvarsmakten, verkligen mycket just nu. MSB, det kan ju vara till exempel i fall av skogsbränder. Även sjöräddning och eftersök är aktuellt året om, men kanske allra mest på sommaren då. Det kan vara att vi får ett larm från JSCC som går ut med både sjö- och flygräddningslarm. Och det är ofta till exempel saknade barn på badplatser eller att det är någon segelbåt som har gått på grund och man ska kolla efter folk i vattnet eller så. Nu kommer det nya gäster tror jag. Välkommen! Här har vi dem då. Dash 8Q300, tre stycken som jag sa. Specialutrustade för våran verksamhet. Den ser nästan ut som på bilden. Det är bara de här gråa korvarna där på sidan. De är faktiskt blåa i verkligheten. Vi har tryckkabin och kan flyga upp till 25 000 fot. Det gör vi inte jätteofta. Det gör vi kanske vid en transport. Om vi har varit till exempel som jag flög senast, då flög jag från Malta och skulle till Skavsta. Och då flyger vi så högt vi kan för att spara bränsle då. Men en normal dag på jobbet så skulle jag säga att jag flyger mellan 1500 fot och 5000 fot ungefär. Och i flygsammanhang pratar vi ju fot. Och vi har ju specialtillstånd att flyga ner till 100 fot, det är alltså 30 meter över vatten. Och det gör vi ju om vi gör speciella uppdrag, till exempel om vi ska fälla livflotte, vilket vi kan göra. Två stycken har vi ombord. Eller om vi ska fälla en oljeprovtagningsboj, vissa fotouppdrag. Ni ser vid den där svenska flaggan där bak, precis för om den så sitter en stor dörr och det är en bagagedörr. Den kan vi öppna när vi flyger. Så ut genom den kastar vi de här flottarna och tar väldigt skarpa bilder med en sån specialkamera med superduper objektiv. Och det gör man ju då på låg höjd. Och sen ja, maxfarten 243 knop har jag skrivit. Det är ju väldigt sällan vi flyger så fort. Vi ligger väl ungefär 180-200 kanske. Minimifart 120 knop har jag skrivit. Det är, då får vi fälla ut klaff och ligga och ha en jäkla koll då. Och det gör vi ju oftast under 1000 fot. Och det är just för att man ska hinna med att titta eller hinna med att fota eller vad man nu ska göra för någonting. Att man kan flyga så pass långsamt. Yes. Så här ser vår arbetsmiljö ut. Vi har ungefär, nu vill jag säga att det är jättenyligen, men det är nog ungefär 5 år sedan, så bytte vi ut i stort sett hela cockpit. Så vi har ungefär vad som kallas för en glass cockpit. Så vi har 5 stycken så som iPad-skärmar där vi ser framför varje pilot så ser ni att det är 2 stycken skärmar. Och sen så är det en i mitten där det är motorinstrument på. Och fördelen med de här skärmarna som vi piloter har då att vi kan ändra dem så att de är customized för det som passar mig som pilot och vilken flygfas vi är i just då. Tidigare hade vi, alltså Dashen är ju ganska gammalt flygplan egentligen i grunden och då hade vi mer som klockor liksom och det finns inga reservdelar längre så att då fick man byta ut. Det är en ganska tyst kärra så jag tycker att vi flyger med headset med ANR, sån här anti-noise reduction. Och det fick vi också väl ungefär för 5 år sedan. Och jag upplever att jag inte störs av brus eller buller eller ljud. Vilket vi gjorde med de tidigare headseten faktiskt. Så att det är en ganska trevlig arbetsmiljö. Så då har vi 2 piloter där framme då.
Sen så finns det 3 stycken operatörsplatser där bak. Men det är alltid 2 operatörer som är med. Så vi är 2 piloter och 2 operatörer. Och operatörsplatserna, de är exakt likadana alla 3. Och de kan lägga upp själva så här, vad de vill se på vilken skärm. Och de delar alltid upp det så att de har samma uppgifter beroende på om man sitter till höger eller till vänster. Så att de vet exakt vem som gör vad alltid. Till exempel vem som sköter kommunikation och vem som skriver de rapporterna som vi har aktuella just nu. Eller vem som har kommunikationer med ledningscentralen och så vidare. Allting som de ser på sina skärmar kan vi där framme i cockpit också se. Vi har som en extra skärm som inte syntes på bilden innan. Och där kan vi välja precis vilken sensor vi vill titta på. Om vi vill titta på en karta, eller om vi vill titta på en radarbild, eller om vi vill titta på en videosnutt eller vad vi vill ha för någonting. Men vi kan inte styra någonting där framifrån, utan de styr allting där bakifrån. En tom kabin ser ut så här. Och det har vi ju väldigt sällan. Det har vi bara när kärran ska ner på underhåll till exempel. Men normalt sett så ser den ut så här inuti. Och det man ser nu är att man står med näsan bak i kärran. Så att om man går bak till den personen som står där och vänder sig 180 grader. Då ser man de här arbetsplatserna där. Ni ser också en liten rest area. Som är de där blåa stolarna och det där bordet. Tanken med det var att man skulle kunna ha till exempel en polis som sitter och leder därifrån. Men det används nästan aldrig. Det var en bra tanke, men kanske att det blir mer och mer nu framöver. Beroende på hur alla samarbeten med andra myndigheter blir. Men ja, de ser ungefär ut som när vi fick kärnorna 2008. Här är en liten överblick av vår övervakningsutrustning. Alla längst fram i nosen har vi en väderradar som vi piloter ser då framme. Det är en helt ordinär som det finns på alla trafikkärror och sådär. Där kan vi då se om vi har något oväder framför oss och den använder vi ju ja, så fort man misstänker att man ska gå in i ett elakt moln eller så. Efter den så sitter en liten kula under nosen där. Vi säger lite slarvigt flyrkula, men det innebär egentligen är en väldigt, väldigt avancerad HD-utrustning med värmekamera och stillbild och video. Och det är den som operatörerna då styr bakifrån och den kan ju snurra då 360 grader så de kan kolla precis var som helst. Även upp i luften, vilket jag kommer visa sen. Det som syns på den kan även livestreamas ner till polis eller ledningscentral. Alla de som har samma chattprogram som vi har så kan vi livestreama ner till. Vi har precis fått nya antenner så att det funkar jättebra faktiskt. Värmekameran använder vi framförallt om vi letar efter personer. I vatten funkar det sådär, men i till exempel stora terrängområden eller sådär så syns de väldigt, väldigt tydligt. Korven där bakom som jag pratade om förut, det är där vi ser oljeutsläpp med. Jag kommer visa en bild sen hur det ser ut. Man kan tänka att det är som ett vattenfall. När vi flyger så bildas det hela tiden en bild så här, som tittar på vattnet och den mäter vågorna. Och i normala fall så går vågorna så här och så finns det små, små kapillärvågor ovanpå vågorna. Men när det kommer ett oljeutsläpp på vattnet, då släcks de här kapillärvågorna helt och då bildas det ett svart fläck på vår radarbild. Så då ser vi det tydligt. Så både oljeutsläpp och även kemiska utsläpp syns. Den svarta bullen som kommer sen, det är en övervakningsradar och det är med den vi ser ytmål, alltså okända fartyg till exempel, eller allting som finns på ytan. Nästan allting ser vi. Vi kan till exempel se så små objekt som såna här ballonger som man har på Tivoli. De brukar faktiskt ganska ofta hamna ute i havet och då upptäcker vi dem. Och de har ju ingen transponder som de sänder ut så för oss blir det ett okänt mål. Och då får vi åka dit och titta vad det är för någonting.
De flesta fartygen som är ute till sjöss, framförallt kommersiellt, de har ju en transponder. De sänder ju hela tiden ut en signal om var de kommer ifrån, vad det är för fartyg och var de ska någonstans. Så de behöver vi inte kolla extra på. De vet vi redan i de flesta fall vilka de är. Så när vi kan matcha då deras transpondersignal med vår radarbild, så har vi sedan ett säkert känt mål. Lite mer om den här radarn. Det är en israelisk radar. Den är väldigt kompetent. Vi kan välja att kolla antingen på ytan eller upp i luften också. Vi kan alltså få, men man måste välja ena eller andra moden. Man kan inte kolla samtidigt. Vi var bäst i början på att bara kolla på ytan, men sista åren har vi börjat använda den mer i luften också. Det funkar jättebra. Ja, massa superduper funktioner som våra operatörer är superduktiga på. Jag kommer inte gå in på dem jättedjupt. Men till exempel så kan vi följa en bil. Alltså om det är en bil som kör på en väg, så kan den mållåsa på den bilen med hjälp av den här radarn till exempel. Här är en sån här bild jag pratade om, med de här korvarna som var på sidan som tittar utåt. Här ser ni i mitten där, pytteliten flygplanssymbol med ett streck efter. Det så symboliserar den vägen vi har flugit, och sen så tittar den utåt sidorna. Så där ser ni ett oljeutsläpp på den här bilden. De här svarta slingriga spåren där, det är olja. Så ser det ut. Man kan även lägga in det i en karta. Så ser man exakt med terrängen hur utsläppet ligger. Jag tänkte gå in lite på vår kamerautrustning. Vi fick nya den här kulan där alla kamerorna sitter. Vi fick en ny sån HD-kamera för 3 år sedan, tror jag att det är ungefär. Väldigt, väldigt bra utrustning. Världsledande för tillfället. Vi har valt att maska alla detaljer på höjder och avstånd och sånt, för att vi går inte ut med vad den har för prestanda. Men man ser väldigt tydligt detaljer på saker på ganska långt håll. Här ser ni att vi även kan titta upp i luften då. Det är målflyg som Saab samarbetar med Försvarsmakten väldigt mycket. Vi ser även, som ni ser, väldigt detaljerat. Den här bilden är tagen nästan uppifrån, men den är ändå på en höjd av flera tusen fot. Så vi kan ju se, ja, väldigt, väldigt detaljerat. Vi kan ju till och med identifiera människor med de här kamerorna. Den här bilden tog jag bara med för att jag tyckte att den var lite gullig när det stod farmor där. Men ser också lite, den är också tagen på ganska hög höjd. Och här är en bild på en klassisk västkustfiskebåt. Vi kollar ju som sagt väldigt mycket på fiske, att de håller sig i rätt områden och så vidare. Nu blir det film time igen. Det här är en film från en övning som vi har varit mest bara för att visa hur skarpt det blir. Det här, nej, nu ska vi se. Vänder bort. Jag ser att det är en som blir uppvinschad från fartyget. Och det där är ju våra räddningshelikoptrar som vi samarbetar väldigt, väldigt mycket med. Och det här är alltså då en film som man kan livestreama ner till till exempel en räddningsledare eller ja, vem som nu skulle kunna tänkas vara intresserad. Nu ser jag att det är ganska detaljerad bild, och det finns ju funktioner som gör att man låser på mål, så att operatören som sitter och styr kameran behöver inte sitta och styra den hela tiden så här, utan den fäster liksom på till exempel på den här helikoptern nu. Så ganska detaljerat. Jag kan nämna det också, vi agerar ju så kallad ACO, Aircraft Coordinator. Det innebär att
i vissa områden, i vissa händelser, så är det ju väldigt många helikoptrar till exempel som måste ju vara på samma ställe vid samma tidpunkt. Och då när vi agerar aircraft coordinator så gör vi ett slags sök eller ett slags mönster som de ska följa. Var de ska gå in någonstans, vilka höjder de får flyga på och var de ska gå ut någonstans så att de inte kolliderar med varandra. Jag tycker personligen att det är absolut roligaste delarna av jobbet. För ofta är det någon av oss piloter som får agera aircraft coordinator. Då sitter vi ofta på typ 10 000 fot rakt ovanför där det här händer. Och så får man sitta och... Vi styr inte helikopterna för det, vi är ju bara rådgivande i det fallet. Men det är väldigt kul. Är det någon som kan räkna ut vad det här är för någonting som vi ser på bilden här? Det är popcorn. Vi är regelbundet på så kallade popcornövningar. Man släpper ut popcorn i vattnet och det blir precis på våra radarbilder eller på våra slarvbilder och radarbilder som oljeutsläpp. Och på det här viset så kan vi sen lära oss att beräkna mängd också. Och sen så kan de, som de gör här då, försöka länsa in de här popcornen och sen jämföra med hur mycket som är utsläpp. Det blir ett ganska hyfsat miljövänligt sätt att faktiskt öva på. En vanlig dag på jobbet för mig kan ju vara så här. Starta på Skavsta. Flyger ut mot trafiklederna för att ha miljöövervakning där. Kolla lite sjötrafik. Så ser ni någonstans i Hanöbukten där så har vi väl upptäckt någonting som vi tittar lite extra på. Så det har blivit som en liten krummelur där. Sen ner mot Skånes kust. Och ja, ni ser ju. Det är svårt att veta innan hur vi ska... Vi skickar in en färdplan och sen så... Ja, det blir vad det blir. Flyger ju både VFR och IFR. Oftast VFR skulle jag säga. 6 timmars arbetspass, det kan ju lika gärna se ut så här. Om det är någonting som har hänt, att vi blir utskickade på något uppdrag. Det kan vara det här, det är förmodligen ett eftersök av någonting. Då kan det ju vara så att vi kan ju ligga på 300 fot i 5 timmar och flyga och söka. Så det är väldigt varierande. Här har jag tagit med för er som flyger. Lite kul att se hur långt vi hinner. På 30 minuter så hinner vi ungefär så där långt då. Och det här är ungefär 40 timmars eller 40 minuters flygning. 140 nautiska mil. Ja. Ja, absolut. Det har vi. Ja, det beror lite på vilken höjd och vilket uppdrag. Försöker jobba med autopilot så mycket som möjligt just för att avlasta oss tills vi kanske behöver styra manuellt. Men absolut, alltså under 2500 fot så sätter ju radarhöjdmätaren igång och då använder vi den. Det är ju ett måste för att få flyga lågt. Så måste vi ha båda sidorna funktionella. Vi har ju 2 radarhöjdmätare ombord. Så nu har vi haft en kärra som haft problem med radarhöjdmätare och det innebär att vi får inte flyga lågflygning, alltså under 1000 fot till exempel. Så det är ett väldigt bra sätt att verkligen, ja. Så, det var faktiskt allt jag hade. Jag är ganska aktiv på sociala medier. Så att om många får ju tag på mig då på Instagram om man har fler frågor efteråt till exempel. Och man kan nå mig på den där mailadressen också som står där och den finns också på Instagram. Och det här är lite kul för den här bilden som ni ser nu. Det är faktiskt samma bild som det här. Fast det här var ju tydligen någon som hade klippt in flygplanet i en annan bild. Och jag trodde att det här var en riktig bild men det var det inte. Den var ju faktiskt fake. Men här ser man ju också ett av våra uppdrag som vi har jobbat mycket med. Där vi har agerat sån här så kallad ACO. Där har vi en rejäl skogsbrand som vi har hjälpt till med. Det var ju för ett par år sedan så var det ju väldigt mycket skogsbränder norrut i Sverige. Så då jobbade vi intensivt med dem över 2018 om jag inte missminner mig. Ja,
Nu får ni ställa frågor om ni har några. Vad sa du? Malta. Ja, vi har ju underhåll, det är upphandling, statlig myndighet. Så vi har vårt underhåll ibland på Malta, ibland i Holland och på andra platser, men framförallt där. Och jag och en kollega till mig var nedskickade till Malta för att hämta hem en kärra för ett par veckor sedan. Och vi gjorde då en teknisk flygning först. Och efter den tekniska flygningen så var det två stycken lysrör ombord som var trasiga. Så vi åkte tillbaka till verkstaden. Och då när vi har parkerat och jag ska göra min så kallade walkaround innan vi ska sticka iväg. Då ser tekniken att det har droppat någonting på ett landningsställ. Så jag går och tittar och vi börjar diskutera det här. Och kommer fram till att det här kan vi inte bara sticka iväg med. Det måste vi kolla upp. Så de teknikerna där på den här verkstaden, de gör massa omfattande tester och kommer fram till att nej, det är ingenting som läcker. Det här är något gammalt som har kommit ut nu när vi har flugit. Så vi får en utcheckad kärra och sticker iväg hemåt Skavsta. Och sen efter 3 timmars flygning, eller 2 timmar och 55 minuter, då så kommer det på 5 stycken caution lights på en och samma gång. Jag tittar ner på mätaren och ser att hela hydraulsystem nummer 1 är tomt. Så tekniken går bak, vi har en tekniker med oss då från Sverige. Han går bak och tittar och så säger han att ja, det är faktiskt så att det strömmar ut vätska från vänster sida. Så jag tar ett ganska snabbt beslut att vi ska gå tillbaka till Malta för att vi har ju faktiskt haft problem med just det systemet samma dag. Ett eventuellt problem. Och det är 4 timmars flygtid kvar till Skavsta. Och det var riktigt dåligt väder där. Och jag visste ju att det var bra väder på Malta. Plus att dit var det bara 2 timmar raka spåret för oss. Så att det var ett ganska enkelt beslut för mig att ta. Och vi deklarerar pan-pan i och med att det här hydraulsystem nummer ett, det påverkar 5 olika system ombord. Bland annat roderverkan, så vi fick inte göra några stora roderutslag och svängar utan vi fick bara göra väldigt små försiktiga svängar. Sen så påverkade även flaps, kan inte fälla ut några klaffar alls så jag visste att vi skulle göra en flapless landing. Det tog även bort hela normala bromssystemet så att vi kunde bara använda ett nödbromssystem, det vill säga parkeringsbromsen egentligen. Och där hade jag bakhuvudet ett exempel där de hade använt den och det hade gått väldigt, väldigt dåligt. Där de hade sprängt båda hjulen, flög upp rester i båda motorerna och de var totalt förstörda. Så det kände jag att det var ingen bra idé. Vi hade även antiskid var inte heller fungerande och nu har jag glömt ett system. Strunt samma. Vi sitter och räknar då i massa tabeller, läser massa nödchecklister och konstaterar att vi behöver ha 2,63 gånger normal landningssträcka och det är ganska mycket då. Så ungefär 1800 meter och banan på Malta var 3350 så vi visste att det fanns marginal. Men allt det här är ju egentligen bara teoretiska siffror och sen hur det väl funkar i verkligheten med vindar och väder och allt sånt. Det vet man ju faktiskt inte förrän man har gjort det så att säga. Så vi diskuterade ganska mycket. Vi hade ju ganska gott om tid på oss. Jag och min co-pilot då. Och jag sa också ganska tidigt att när vi närmar oss Malta så kommer vi få deklarera nöd. För att vi vet ju faktiskt inte hur den här landningen går. Man får ju, om man är flapless, alltså inga klaffar, då får man göra ungefär 30% högre landningsfart än vad man har annars. Plus att vi då inte riktigt visste hur snabbt vi skulle få stopp på kärran. Jag kunde bara använda, alltså bromsa med motorerna med reverse. Och på våran kärra så är man lite begränsad i, eller ganska mycket begränsad i hur mycket man kan använda i reverse för att inte förstöra motorerna.
Så att vi hade kommit överens om precis hur vi skulle lägga upp det här. Att jag skulle mest foka på att vi skulle hålla oss kvar på banan och ha händerna på spakarna, medan co-pilot och tekniken skulle hålla koll på alla värden och säga till när jag var tvungen att minska på reverse. Så när vi kommer fram till Maltas luftrum, då deklarerar vi nöd. Och det var ju jättefint väder, så vi såg ju ön ganska tidigt. Och hade då bett om att få göra väldigt, väldigt snälla svängar. Eller vi sa väl soft turns, tror jag vi sa. Bara för att vi skulle liksom visa att vi hade ju problem med rodret, så att vi skulle svänga väldigt, väldigt långsamt. Så då gjorde vi det. Flög in på en ILS, för er som vet vad det är. Och såg banan redan på 3000 fot. Gick in och landade. Och fick stopp på kärran. Och redan på långt, långt ut på final så såg vi, det var ju bara blåljus på hela flygplatsen. Det bara stod och blinkade liksom. Och då, när vi, dels när vi deklarerade nöd och ropade mayday. Och när vi såg de här lamporna, då var det så här, wow, det här är på riktigt nu. Men jag kände ändå att jag var lugn, min co-pilot var lugn, tekniken var lugn, vi tog det lugnt allihopa. Ja, så att jag fick stoppa kärnan med hjälp av reverse helt enkelt. Och jag drog, i början så ville man inte riktigt släppa på den, för att man ville liksom stanna. Men jag fick köra några gånger fram och tillbaka. Ja, sen taxade vi in och sen så fick vi lämna kvar kärnan där. Så den är faktiskt fortfarande kvar där nu. På reparation. Jag tycker det blir en applåd för den här grejen. Det lät nästan som ett av de här tv-programmen. Ja. Nej, inte officiellt. Det är ungefär 2 veckor sedan. Det är inte upp till mig att bedöma. Nej, det överlåter jag till det tekniska. Ja, absolut. Dels... Ja, frågan var om det är något väder som vi inte flyger i. Och det är ju dels regelverk som styr, såklart. Att man ska ha en flygplats som håller som destination. Man ska ha alternativ som håller och så vidare. Men sen är det ju också en operativ fråga. Om det blåser storm, så kan jag som befälhavare, vilket jag har gjort och tagit beslut om, att idag är det inte rimligt att vi flyger, även om vi får starta och landa. Så flyga runt i 6 timmar när det blåser storm, vi kommer inte kunna göra något nytt i alla fall. Det är bara att bränna soppa liksom, göra hål i luften. Så att absolut så finns det ju väder vi inte flyger i. Och självklart, om det är severe icing, alltså, då flyger vi inte heller, till exempel. Så. Är inte godkänd för severe icing, utan den är godkänd för moderate. Så vi har ju system ombord som vi sätter på om vi ser att det börjar bli isbildning på kärran. Så att egentligen så ska man sätta på alla sådana system så fort det finns risk. Men ja. Har vi frågor? Vi flyger mörker också. Vi flyger egentligen året om, dygnet runt. Sen har vi kanske inte alltid bemanning för det. Men det beror på lite hur vi ligger till. Men vi är absolut certade för att flyga både VFR och IFR och mörker. Det brukar vara lite olika regler kring det när vi är utomlands. Det är lite upp till vissa länder får vi inte flyga VFR och mörker till exempel. Ja, frågan var om vi flyger överlevnadsdräkt. Och på vintertid, eller egentligen så snart temperaturen i vattnet går under 15 grader, så har vi en entimmesdräkt som vi då sätter på oss. Jag vet inte om ni har sett så här. Det här flyger jag i då när jag jobbar. Och då har vi på oss en överlevnadsdräkt under det här. Och den är väldigt, väldigt tunn. Då är det med insydda strumpor eller skor kan man säga. Och sen så är det väldigt täta neoprenmuddar här och i halsen. Så att om vi skulle vara tvungna att hamna i vattnet, så ska vi klara oss en timme i den. Och då har vi väldigt tjocka så underställ under, och det är inte superbekvämt att jobba vintertid helt enkelt. Det blir
stökigt, speciellt för oss tjejer som får ta oss allting om vi ska försöka gå på toaletten och sådär. Yes. Frågan var kring arbetstider och hur länge vi kan flyga och så vidare. Alla så operationella frågor kommer jag inte svara så jättetydligt på av olika anledningar. Men en normal arbetsdag för mig är mellan 5 och 6 timmars flygtid ungefär. Det blir ju per automatik längre flygtid på sommaren när vi kan flyga mer utan att ha ett alternativ som vi måste räkna med att vi ska ha bränsle till. Att man bara räknar med en destination så då får vi gott och väl ut 6 timmar. Nu när vi flög hem kärran från Malta, eller skulle flyga hem, då kunde vi fylla fulla tankar eftersom vi hade tagit ut all utrustning. Och då hade vi ju nästan 7 timmars flygtid hem. Och det var inga problem alls att ha ett alternativ också. Så att, ja, där någonstans. Rent arbetstidsmässigt så har vi max 14 timmar per dag får vi jobba i sträck. Jag som befälhavare kan ta beslut på en timme till utan att kontakta flygchef. Och han kan ta beslut beroende på till exempel om det är första dagen eller sista dagen i en patrull, så får man ju känna av lite besättningen också hur trötta alla är helt enkelt. Man ska ju vara fit for flight för att sitta och flyga. Ofta blir det ju de här sista timmarna man lägger till, då är det ju ofta mörker och man kanske har jobbat en hel dag. Det är ofta i fall med sjöräddningar till exempel eller större operationer. Ni minns Nord Stream till exempel, då flög vi ju väldigt mycket den perioden, eller om vi har extra pådrag och sådär. Och då är man ju ofta redan ganska trött från början. Så att det är upp till befälhavaren att vara lyhörd för besättningen, hur alla mår så där, de här sista timmarna. Men normalt sett jobbar vi 12 timmar. Nej. Frågan var om vi kan landa kategori 2 och det gör vi inte. Så att 200 fot är minsta minimihöjd för oss. Vi har ju diskuterat huruvida vi skulle kanske skaffa oss katt 2, men det är ju så himla himla sällan som, alltså rent operativt så är det ändå inte så vettigt för oss att kanske jobba när det är den typen av väder igång. Så att ja, vinsten kanske inte skulle bli så jättestor. Ja, frågan var om vi samarbetar med andra kustbevakningar. Och vi har jättetätt samarbete med Islands kustbevakning. För de har ju också Enders. Och de har ju liknande system ombord som vi har. Och det är samma tillverkare, Field och L3 heter de. Så att vi har jättemycket utbyte med dem. Mer innan covid, men det börjar liksom komma igång igen nu. Och vi har väldigt tätt samarbete med finska kustbevakningen. Och sen så har vi ju diverse olika övningar och pådrag där vi samarbetar med även med norska och holländska, tyska, franska. Så att, absolut. Men jag tycker att det har minskat sedan innan covid. Men det börjar liksom komma igång. Men det märks också på olika länders ekonomi att de har inte samma ekonomi som förr. Så att vissa tackar faktiskt nej till så här större övningar och sånt för att det finns inga resurser liksom. Ja, frågan var kring mat och toaletter etc. Bekvämligheter ombord. Vi har en mikro och vi har sån här klassisk flygmini-ugn. Och vi har ett litet kylskåp som man har i ett hotellrum fast kanske lite större. Så att vi har med oss eget käk. Man tar med sig en matlåda hemifrån. Många köper såna här färdiga godlådor eller en sallad eller någonting. Så man käkar oftast en måltid ombord brukar det bli. Det brukar bli lunch eller middag. Och sen så beroende på vilken besättning det är så kanske man har med sig lite fikabröd eller sådär. Och så har vi ju en kaffebryggare. Dricks väldigt mycket kaffe. Och vi har en toalett ombord också. Så att, och så har vi ett litet utrymme bredvid den där rest areaen. Så där brukar folk köra lite. Jag kör alltid yoga. Stretchar minst 2 gånger per flygning för att ryggen ska hålla och så där. Så att vi håller igång. Ja. Frågan var om alla flytvästar på sig. Det har vi inte. Vi har med oss
de standardutrustningen som är redan ombord, plus att vi i nuläget har med oss extra flytvästar. Men de tar vi fram först. Vi övar ju emergency situations. Om vi till exempel skulle behöva ditcha, så landa på vattnet, då ingår det att man liksom ska ta på sig sin flytväst. Vi övar ju med dem, men vi har inte dem på oss i normala fall. Frågan var om vi blir utmanade av andra länder som undrar, tycker att vi flyger för nära. Jag väljer att inte svara på den frågan. Frågan var vad vi har för radiokommunikationsutrustning ombord. Vi har Rakel som vi använder primärt i samband med vår egen ledningscentral. Polisen och till exempel brandkåren, alla har ju med samma system. Vi har två stycken flyg-VHF-er där vi har kontakt med till exempel flygtrafikledning, tornet etc. Vi har två sjö-VHF-er. Sen så har vi en burk som vi kan välja in både alltså VHF och UHF-bandet och HF-bandet på. Så en mixad multiburk. Och sen har vi två satellittelefoner. Ja. Det är nog det. Ja, just det. Jag skulle prata om utbildningen. Och vi har ju två vägar in att bli pilot hos oss på kustbevakningen. Den första är den, eller första men inte primära, är ju den vägen jag gick. Alltså att man utbildar sig externt först och blir pilot. Och sen söker till kustbevakningen. Då när man har blivit antagen till kustbevakningen så ingår det att man ska gå kustbevakningens grundutbildning, och då blir man kustbevakare, och det är då man får sina befogenheter. Så att innan man har gått den så kan man inte få sina gradbeteckningar, utan då går man med en tom badge istället, för då är man faktiskt inte kustbevakare. Det innebär till exempel att om man inte har gått grundutbildningen och inte är kustbevakare, då kan man inte vittna i en rättegång till exempel som myndighetsperson. Det är den ena vägen då man går externt. Vår primära väg egentligen, det är att gå internt. Och då så kan man gå ut på intranätet helt enkelt. Att man kan söka till kustbevakningsflyget och bli pilot. Och då tar vi emot kustbevakare som är färdiga redan. Och då är kravet hittills att man ska ha gått färdigt grundutbildningen. Vi har ju alltid aspiranter som söker och sugna på att bli piloter, men det går ju inte för att de har inte tagit examen än. Och då gemensamt för både interna och externa är att man ska klara de testerna som är exakt samma som Försvarsmakten har. Så att man gör Försvarsmaktens tester och då ska man ha klarat dem, plus klarat branschintervju och så vidare. Och sen de vi tar internt, de skickas då på flygskola, så det kan vara beroende på vilken som vinner upphandlingen då. Men det kan vara TFHS. Vi har också haft i Västerås hittills. Det är de som vi har skickat till. Och det brukar ofta vara att man skickar två piloter i taget. Två eller fyra. Och sen när man har gått hela den här pilotutbildningen, blivit färdig pilot, då blir det gemensamt då för externa och interna att man skickas på en så kallad type rating. Då går man ungefär 8 veckor på en först teknisk kurs på flygplanet, på typen. Sen hoppar man in i simulatorn, flyger, jag tror att det är 14-16 pass för att lära sig hur man dels hanterar kärran, men också hur man hanterar olika nödsituationer som kan uppstå, brand eller vad det nu kan vara, tryckfall, hydraulbortfall. Och sen när man är klar med den gör man en uppflygning och så kommer man tillbaka till oss på kustbevakningsflyget. Och där börjar en line training som det heter. Och då gör vi ju alla, dels att de får lära sig flyga kärran på riktigt, men också att man lär sig alla typer av olika tasks som vi har. Alltså flyga lågt och flyga, alltså alla de här olika momenten som är speciella för oss. Och sen ytterligare 100 timmar. Och sen kanske man är klar, om man klarar upp flygningen. Så det är en ganska lång väg. Det tar ganska många år att bli färdigutbildad styrman hos oss. Likväl som att det tar väldigt, väldigt många år att bli kapten också. För oss handlar det inte bara om att
ja, jag ska kunna hantera den här kärran och hantera mina kollegor, utan man är ju faktiskt en myndighetsperson och ska kunna hantera väldigt, väldigt många olika situationer. Och det bygger ju på att man har varit med om dem kanske någon gång innan, eller att det på något sätt är bekant. Så att, ja, för mig tog det då typ 15 år. Frågan var vad jag fick lära mig som kom externt ifrån i kustbevakningen. Om du syftar på själva kustbevakningsutbildningen, så är den ju, den är ganska lik polisens utbildning i vissa delar. Man läser ett år nere i Karlskrona. Och där får man läsa så här, 3 veckor om fiske. Man ska lära sig massor om olika lagar. Man får lära sig skjuta med pistol, för att de som vi läser med där på de här klasserna, de ska ut på båt allihopa, de är ju beväpnade. Man får lära sig hantera batong, pepparspray, hantera olika hotfulla situationer. Man läser, vad läser vi mer? Ja, men om sjötrafik och alla olika typer av... man får läsa ju kranföring på en båt och sånt. Så att, den är ju väldigt inriktad till båtkustbevakarna. Men vi går samma utbildning. För oss är det så himla viktigt att alla vi 4 ombord har samma bakgrund och samma utbildning, så att alla vet vad som gäller. Alla kan alla lagar. Det hade varit supersvårt att ha till exempel 2 civila piloter där framme som ska jobba med de 2 kustbevakarna där bak. Tror själv att det skulle bli ganska mycket slitningar, att det skulle inte funka liksom. Så att för oss är det viktigt att sätta en ära i att vi har samma bakgrund allihop och att vi vet vad vi pratar om liksom. Och de flesta som kommer till kustbevakningen har ju faktiskt en bakgrund inom, ja, till exempel vi flertalet som är från flottan. Vi har flera som kommer från olika, alltså de är sjökaptener, vi har folk som är poliser. Alltså vi har, de flesta som kommer är ju inte 18 år, utan man kanske har hunnit jobba några år och gå någon utbildning innan. Så vi, jag tror vi har så här 4-5 sjökaptener på mitt jobb som flyger nu då. Hur många piloter, frågan var hur många piloter vi är och hur åldersfördelningen ser ut. Vi är nu 15 eller 16 piloter. Vi har 2 stycken på väg in. De är på sin line training nu. De är externrekryterade. Och vi kommer rekrytera 2 till nu i år, har vi fått budget för. Åldersfördelningen, jag är 42, jag är yngst kapten. Vi är ett, jag skulle säga att jag är nog medelålder. Jag tror den äldsta kaptenen är typ 56. Man går ju pension vid 65 hos oss. Och yngsta pilot nu är en av de nya, han är 30. Så vi har ett litet gäng där runt 30-32. Mycket vab och sånt där. Sen har vi oss som är runt... vi är ju 3-4 stycken kanske som är runt 40-45. Med lite större barn. Och sen så är det en klick som är lite äldre, över 50 där. Söker ni piloter? Eller? Ja, men det kommer 2 stycken snart. Ja. Kommer komma ut på annons. Ja. Ja. Så det är bara att söka. Ja, frågan var hur personalomsättningen ser ut. Vi har ju en handfull som har jobbat hos oss, men som har valt att börja till exempel i SAS och så. Men generellt sett så bland piloterna så kommer man in så stannar man. De flesta har ett ganska brinnande intresse för tjänsten. Och alltså när jag sökte så dröjde det 10 år tills vi rekryterade nästa gång. Och han som hade sökt då när jag blev antagen, som han blev nummer 3, så han blev inte antagen då. Han sökte igen och fick då tjänsten. Så att många har ju det här, det är ju en, ja, man är ju driven till att det här är ett kall, liksom att man vill göra det här. Så att då lämnar man inte heller. Plus att det är en trygg arbetsgivare, vi har ganska bra arbetstider fortfarande.
Och vi är ett jäkla gött gäng. Det blir som en, i och med att vi bor på jobbet när vi jobbar, så blir det ju ett väldigt tajt häng och gäng. Och vi käkar middagar ihop och tränar ihop och sådär. Umgås på fritiden också. Så att... Ja, absolut. Men det, jag tycker ändå att vi har helt rimliga löner liksom. Men jag tror att jag, frågan var varför jag valde just kustbevakningen när jag var nyexad. Jag hade någon fot kvar fortfarande i försvaret och kände mig väldigt hemma där. I den typen av uniformsyrke. För mig så kändes kustbevakningen som att det bara gled liksom över till nästa myndighet. Det kändes väldigt hemma, plus att jag var intresserad av vår verksamhet och just utföra den typen av jobb. Sen har jag varit självklart nyfiken. Jag är ju trafikflygare. Jag kan ju flyga på SAS eller på Norwegian eller egentligen var som helst. Men jag skulle kunna tänka mig att göra det ett par år kanske bara för att testa hur det var. Men det är så mycket annat i mitt jobb som gör att jag ska vara där. Liksom. Det beror lite på vad det är för typ av båt, om det är en segelbåt eller en militärbåt eller fiskebåt eller vad det nu kan vara. Och det beror på om det är vi som upptäcker någonting eller om vi blir skickade till någonting. Men det är ju alltid ett tätt samarbete mellan de olika myndigheterna, mellan ledningscentraler och vakthavande befäl. Vi tar ju inte beslut på vad som ska göras, utan det kommer ju någon annat håll. Tullen har inga båtar själva, utan det är ju vi och försvaret som har båtar. Och sen har ju polisen båtar i, alltså in i skärgården. Men om det är långt ut i havs så är det väl förmodligen vi eller försvaret som har enheter där på plats. Ja. Har ni beredskap också? Eller går ni dit åtta? Resten av kustbevakningen har beredskap. Vi har kämpat i många, många år för att vi ska ha beredskap också. För att vi vill ju vara verksamma när det händer och vi vill vara flexibla såklart. Så att vi hoppas på okay. Att det blir så. En fråga där. Ja, det är ju liknande som pilot. Oftast så rekryterar vi, frågan var hur vi rekryterar operatörer, systemoperatörer. Vi rekryterar absolut oftast internt. Och de gör samma tester som piloterna gör hos Försvarsmakten, fast det är andra gränser satta då, så att de inte är riktigt lika tunga som pilottesterna. Man håller på i typ 2 dagar och testar massa olika förmågor som man antingen har eller inte har. Och gör en sån här branschintervju och sådär. Om vi inte, för nu har vi haft precis en sån rekrytering och vi hade inte superhögt söktryck, vilket jag hoppas på. Så vi fick ut 2 stycken och vi hade behövt 4 egentligen. Så att nu pratas det om att vi kommer gå ut externt. Och då blir det väl ungefär som när man söker piloter, att man först kanske går en operatörsutbildning och sen går själva kustbevakningsutbildningen efter det. Men vi har inte anställt externa operatörer på sedan 2008. Så att det är ett sätt att nå ut lite bredare helt enkelt. Så då hoppas vi på att det blir ett större söktryck. Ja, jag kan berätta lite om våra utlandsuppdrag var frågan. Mitt första utlandsuppdrag var väl, eller mina 2 första var nog de som var mest... minnesvärda. Men det första i alla fall var att vi skulle kolla efter flyktingströmmar mellan Turkiet och Grekland. Då flög vi nattetid när vi var stationerade på Kos. Och så flög vi längs med turkiska gränsen på väldigt sena nätter. Och det man
Jag vet inte om ni såg det i filmen jag visade förut, men då fick man se två båtar som möttes. På den ena båten var det väldigt många människor. Och jag blev alltid väldigt berörd av den typen av bilder, för det var det jag såg där nattetid. Det var ju de här gummibåtarna som åkte över från Turkiet med kanske 40-50 människor i en och samma båt. Och då ser man ju dem med värmekameran. Vi kan ju sitta och räkna huvuden, liksom hur många det är i varje båt. Och jag kommer ihåg vid ett tillfälle så var det, alltså det de gör, blir instruerade till med flyktingarna, det är att när de närmar sig kusten att de sticker en kniv i båten, och då blir det ju nämligen en sjöräddning av det hela. Då måste kustbevakningen komma och plocka upp dem till havs. Och vid ett sånt tillfälle så det hör ju vi, dels så kan vi ju se vad som händer, vilket blir jätte overkligt, för att man sitter och tittar på en skärm. Det är som att titta på TV hemma, fast vet man att det här händer ju faktiskt just nu. Och vid det tillfället så vet jag att det var folk som hamnade i vattnet, och de hittade inte alla, och det framförallt barn då som faktiskt inte klarade sig. Så det är sånt som jag alltid kommer så här bära med mig. Det var tack och lov innan jag själv hade barn, men jag hade nog haft svårt att hantera det faktiskt om det hade varit nu. Man lär sig såklart, men man får ju stänga av liksom. Sen så var vi ju nere i Adenviken också vid ett par tillfällen. Och samarbetade, det var ett EU-uppdrag där vår uppgift var att hjälpa till att tillse att mattransporter nådde Afrikas kust. Det var med World Food Program. För att i den perioden så var det väldigt mycket piratattacker mot de här båtarna. Så vårt uppdrag var att hitta de här så kallade paggarna, Pirate Attack Groups. Som ofta bestod av två små båtar och en lite större. Och lokalisera dem och för att sen kunna styra in militära båtar helt enkelt. Så att de kunde ta hand om piraterna. Och det var också samma sak där. Det var ju ofta det blev sjöräddningar av det hela. För de kunde vara ute veckovis. Kanske hade slut på både bränsle och mat och framförallt vatten. Så att det var ju ofta de fick ta hand om människorna som var där i. Och de var ju helt slut liksom. Så det var väl de uppdragen som jag mest, eller starkast kommer ihåg. Men sen är jag ju på, alltså de senaste åren när vi har varit på Frontex, alltså kolla yttre gräns, då har det inte varit lika mycket dramatiska situationer. Så det är ju inte lika, men det är ju ändå väldigt nyttigt. Är det ett flygplan eller har du, är det flera flygplan? På utlandsuppdragen så brukar vi ha ett flygplan. Så för vi har ju fortfarande samma verksamhet hemma. Så det tar ju väldigt mycket energi och resurser att vara iväg på de uppdragen. Mm. Ja. Ingen aning. Det var, jag vet faktiskt inte. Det var nog någon typ av sån här räddningsfarkost kanske som de använde till sjöss. Jag vet faktiskt tyvärr inte. Var en övning kanske? Ja, jag tror att det var någon typ av övning. Jaha, vi har några frågor från vänner på nätet. Ann Svedberg. Ja, vi har en från Jan. Kustbevakningen och FFK flyger båda och övervakar havet. Finns det ett samarbete för att ha en effektiv havsövervakning? Om inte, finns det planer på ett samarbete? Vi har inga samarbeten med FFK mellan oss och dem. Däremot så har ju de kommunikation med sjöledningscentralen precis som vi har. Så att vi vet om var de är någonstans, men samtidigt har vi inte riktigt samma verkningsområde skulle jag säga. Vi ligger lite längre ut oftast och de ligger lite närmare kusten och kanske mer specifikt över vissa båtar liksom. Men nej, så svaret är nej, och jag vet inga planer på något vidare samarbete så. Ja, tack. Sen har vi en annan fråga. Hur vanligt är det med oljeutsläpp från tankfartyg, till exempel tankrengöring? Det har ju
tack och lov verkligen minskat. Jag har ju personligen bara sett ett fåtal pågående utsläpp. För att de säger att alla vet att hela Sveriges kust är väldigt välövervakad. Det verkar dumt att släppa ut olja just här för att de vet att det finns stor risk att bli tagen. Däremot så kan vi ju ganska ofta se, tycker jag, gamla utsläpp som ligger kvar på ytan, tyvärr. Och då är det ju kanske svårt att binda någon till det. Du beror på, vi kan ju gå tillbaka i olika system och kanske se ungefär vilken båt kan ha släppt. Så då kan man ju ta ett prov i oljan, man kan ta ett prov på båten, så kan man ju koppla ihop bevisföring så vis. Sen då... Alltså vi får ju, frågan var om det kommer realtidssatelliter som kan ersätta oss. Det kanske de kan göra i en väldigt, väldigt liten del av vårt jobb. Vi har ju nu satellit, vi beställer ju satellitbilder. Så att vi får ju x antal bilder per dygn på just, så det är ofta vi åker ut på så kallad satellitolja. Man får en bild och sen så åker man till en punkt och så letar man upp det utsläppet. Men däremot så, vårt uppdrag är ju så brett. Så att jag ser ingen risk i att jag eller vi skulle bli ersatta av satelliter. Samma sak med drönare. Alltså vi gör ju helt olika uppdrag. Så att... Ja, någon mer fråga? Ann, har vi... Hur mycket popcorn går åt i den där övning? Och vem poppar dem? Alltså det var en riktigt bra fråga. Hur mycket popcorn som går åt? Jag vet inte. Jättemycket skulle jag säga. Och jag undrar faktiskt också vem som står och poppar alla popcorn. Och det är inte farligt för naturen. Nej, det ska tydligen inte vara. Sen har jag en annan fråga angående drönare. Ser du en framtid att drönare kan komplettera vara en del inom kustbevakningsflyget? Det är redan en del av kustbevakningsflyget. Vi har en egen flygorganisation för drönarna. En egen flygchef och en egen enhetschef. Och det här är ju någonting som är väldigt nytt och under utveckling. Jag personligen vet inte så mycket vad de här drönarna kan. Det känns fortfarande som att det är en uppstartsfas och att det är en, de testar sig fram vad de kan och vad de inte kan göra och vilka väder de kan flyga i och vad de kan se och höjder och så vidare. Jag ser det som att vi får vara en del av utvecklingen helt enkelt och att vi får se att vi kan komplettera varandra. Den är en fråga som ni egentligen har svarat på, tror jag. Vilken typ av piloter söker ni? Vilken typ av piloter? Ja, om man tänker rent formellt så ska man ju vara ATPL-pilot då. Alltså man ska ha ATPL-teorin eller CPL. MPL funkar inte för oss, för då måste man ha gått det via kustbevakningens regi. Och så är det inte just nu. Så commercial pilot license ska man ha. Men om man tänker rent personlighetsmässigt... Så kan inte jag svara på vad kustbevakningen rent formellt eller officiellt vill ha. Men jag vet ju vad jag vill ha av en kollega. Så att jag vill ju att vi har engagerade kollegor som är intresserade av jobbet. Som kan arbeta i grupp och som kan vara flexibla. Väldigt, väldigt viktigt. Och som kan växla. Det är super, super viktigt. För att vi kan sitta i 4 timmar och göra ingenting, alltså bara sitta och prata och kolla på instrumenten och flyga och titta ut. Men sen från en bråkdel sekund, pang, så kan det ju bli på allvar och då ska man kunna växla snabbt och vara jättefokuserad. Så det tycker jag är viktigt. Jag vet inte. Jag kan inte någonting om satelliter, tyvärr. Ja. Får jag ställa en känslig fråga? Ja, så får vi se om jag svarar. Precis. Ny teknikutveckling kommer ju alltid i samhället också. Mm. Och vi har ju en spännande sådan. Man kan tycka olika, men den finns ju. Det är de här vindkraftfälten till havs. Mm. Påverkar de ert arbete någonting? Eller? Mm, nej, det skulle jag säga att de inte gör. Vi ser att det poppar upp i olika områden och vi ser ju... Framförallt för oss är det så här, vi kollar till båtarna som är ute och jobbar med dem. För det är ju ofta de åker ut med folk eller de gör underhåll eller sådär. Så bara kollar man att de har tillstånd och sånt. Men det, alltså de är på så låg höjd så det är, nej. Ja, tack. Det skulle jag inte säga.
Har vi någon mer fråga? Alla är fullärda och nöjda. Och då ska vi komma till lite finalen. Och det är ju så att när vi hörde din berättelse om Malta så tänkte vi på de här flygmänniskorna så att säga som du är. Efter alla blåljus, landning utan klaffar och allt sånt där. Så nu tog vi en kaffekopp. Yeah. Och det tänkte vi då efter den här fantastiska fina presentation du har gjort. Så överräcker vi då lite fossilfritt bränsle. Tack så jättemycket. Tack. Och stort tack för det. Tack snälla. Bara hör av er om det var någonting som ni inte vågade fråga eller som ni kom på efteråt eller sådär. Jag finns på Pilot Emily på Instagram. Jag är online tyvärr för det mesta. Det är framförallt, frågan var om vi har konflikter med båtar. Det är ju framförallt våra båtburna kollegor som tar det. Vi har inte, alltså vi kan ha kontakt med bryggan och ställa frågor om, till exempel, men det handlar ju kanske mer om i så fall att de har gjort ett utsläpp som vi har sett och så ställer vi massa frågor om det. Men vi kollar ju aldrig upp så här, certifikat och sådana saker, det är upp till andra instanser. Då tänkte jag bara innan vi avslutar påminna KSHK DM. Yes. Om vi har årsmöte den 21 och är hjärtligt välkomna. Det kommer då också röra sig kring den här visdomen. Också det är då Lers årsmöte, det är visdomen och lättare middag. 21 mars. Februari. Februari. Hopp, tack så mycket. Everybody.